arenan. Vi ser det så inbjudande ut med den där lite fluffiga moln på en blå himmel. Men det är nästan som man känner att det är risk för isbanan när de vattnar omskrivet, för det är faktiskt ganska kallt. Men det här kan ju värma, det är tifoaktiviteter på båda sidorna. En extrem egenskap i sin fina högerfot då. Djurgården har gjort en hel del mål, mest tror jag i allsvenskan, 4 stycken på fasta situationer, och Kevin Walkers fot har varit avgörande där. Djurgården sparkar igång det här derbyt, spelar från vänster i bild i de blåa ställen i vanlig ordning. Stenbö kan sätta fart, har Mon hängande i sig, ner mot kortlinjen, testar ett inlägg, bra vis Nätsson och skottar X i mål! Alex gör sitt andra mål för säsongen när han ger Hammarby ledningen i Stockholms derbyt. Det är 1-0 efter att Bayern trillat sig igenom på vänsterkanten. Han är assisterad av Erik Israelsson. Ja, men väldigt fint från Torsten Bö som tar duellen man mot man och lyckas bryta sig förbi, ta sig förbi Moon. Och sedan Erik Israelssons, tycker jag, snabba beslut att direkt släppa bollen vidare. Ingen hinner upp, ingen kollar fram och blockar det där skottet, utan Alex kan avsluta på en gång. Välplacerat i det hörn som liksom Höje kommer ifrån. Svårt att ta sig tillbaka. Fint, fint Hammarbyanfall som belönas med ett vackert mål. Ja, Höje hade precis lämnat den där lilla luckan. Elo check. Här kommer nästa inlägg. Det här är bra! Sam Johnson! Vilken chans för Djurgården! Den stekhete anfallaren. Ja, det här är deras signum. Kantspelet, check, har varit alldeles bländande i inledningen av allsvenskan. Likaså Sam Johnson som lyckas suga in den där, får ner den rätt snabbt, avlossa ett skott innan någon hinner upp och stoppa honom. Men det var... Kommer hörnan. Ja, den där är jobbig! Och det är utjämnat! Sam Johnson. Vem annars? Femte allsvenska målet för Sam Johnson som dyker upp i alldeles rätt läge. Det är 1-1 på Tele2 Arena. Jag tror det är mer eller mindre samtliga Djurgårdens mål som antingen har kommit från inlägg eller från fast situation. Det är en enormt bra kvalitet både på serven in från benchens sida. Första duellen som Marcus Hansson tar, och så sedan är det ju ett av de enklare målen för Sam Johnson att göra, placera in den där. Kristensson inte alls lycklig i och framgångsrik i sin aktion när han går ut för att nå den där bollen. Bollen mot Melke Hallberg, Kostenberg på utsidan. Får bollen också. Och då kan inlägget komma. Det är ett bra inlägg! Och det är Alexander där igen! Och det är mål igen! Det är 2-1 för Hammarby! Och det är Alex som gör mål igen! Och det ser ut som att det är ganska enkelt den här gången när han får avsluta framför Höje. Det var inget hårt avslut. Men det räckte för att ge Hammarby ledningen igen. Hårt jobb för att hinna det där inlägget och få in det från Torsten Bös sida. Sedan viktiga första touchen som kommer från Smarason. En tå från Alex. Kanske tar den lite grann på check också. Och känns som att det är någonting som Höje har inom räckhåll. Men inte tillräckligt. Erik Israelsson fanns där för att hugga på den där returen som mest troligt hade landat framför fötterna på honom. Men Höjes ingripande, han är på väg åt fel håll. Men det känns som att han åtminstone borde kunna stoppa bollen så att han gav medspelarna en möjlighet att rensa undan den. Två gånger om från vänsterkanten Hammarby. Två gånger om har Höje försökt flytta med. Den här gången gör han väl ändå en liten tabbe. Det tycker jag. Carnegie, ingen frispark för Hammarby. Nu har det så lite misstänkt ut. Ja, Moon. Vilken chans du fick. Ja, precis innan han eventuellt ska bytas ut också. Jättefin boll från check. Det blir för mycket kladd på den där bollen tycker jag i den situationen. Fenomenalt försvarsarbete från Haglund som kommer in precis framför fötterna på Ranegi. Nästa boll in. Plockas ner av Kristensson. Han kommer in i lägena, Moon, som sagt. Men saknas lite där inne. Ja, det håller jag med om. Alltså det är en mot en, hal som tusan, och det borde kunna komma betydligt mycket fler poäng från honom än vad som har varit fallet.
Kristensson. Lång boll som Israelsson förlänger ner till Höje till slut. Pelle Olsson väldigt aktiv på sin bänk nu, far fram och tillbaka mellan linjen och ner på bänken och upp igen och ner igen. Han gör just nu Amador Jabo redo för inhopp. Här är Mon. Släpper Sam Johnson. Smart av Israelsson. Marcus Johnson kliver upp i rätt läge. Aj då! En riktig miss av Tino. Smarason släpper den mot Alex. Så vinner Djurgården bollen tillbaka. Tino igen. Här är Berntsen. Och så kommer Check. Full fart utanför. Berntsen. Nej, ingen vidare alls. Han hade ju tre fina alternativ där. Jag tycker Sävarsson spelar ett bra försvarsspel som plockar upp det som i det fallet faktiskt var den farligaste löpningen, nämligen Checks överlappning. Checks fot har visat att den kan ligga bakom en hel del. Berntsen inte riktigt med samma kvalitet. Mon ut alltså. Offensivt byte. Amador Jabo kommer in och vilken målchans han fick för bara ett par minuter sedan. Mon. Hallberg. Marasson. Åh, vilken lurig boll! Israelsson i mål! Här är ett inlägg från Marasson som är på väg bort till krysset. Men som går via stolpen och ut till Israelsson. Och alldeles fri prickar han in 3-1 för Hammarby. Djurgårdschans åt ena hållet. Bra första touch från Smarason i det där läget. Undrar om det är meningen mot mål. I vilket fall som helst. Israelsson, vi var inne på det tidigare. Han tar de här löpningarna. Han är den som fyller på hela vägen in i offensivt straffområde. Blir en extra forward. Utan att vara en bra forwardspelare så gör han en massa mål ändå. Tre stycken här om sisten. Så nu återigen i målprotokollet starkt. Av Erik Israelsson. Han förtjänar att få dem.